En svensk tiger, en podcast om modern historia med Ola Larsmo och Henrik Armstad. Det finns inte ett paradis vid början av mänsklighetens historia, och det finns inte ett vid dess slut. Varje framtid blir en gång ett nu, och det kan inte heller ha ett eget värde om det nu vari vi själva lever synes värdelöst. Och välkomna då till ett alldeles nytt och fint avsnitt av vår podd En svensk tiger. Och då säger jag välkommen till dig, Henrik. Hej Ola, tack så mycket. Vi sitter här i vad som måste beskrivas som ett svårt bakslag för våren. Och ska man vara så där tillkämpat check så kan man ju säga att vi vet ju det, att det kan bli lite mörkt och kallt, men rätt som det är så blir det ljust i alla fall. Och jag tror att det kanske också är en ingång till dagens ämne. Ska säga också välkommen till Per Julin som idag sitter faktiskt på den här sidan studioväggen inne i studion. Välkommen Per. Tack så mycket. Per brukar ju då vara ljudtekniker här på BEP. Precis, jag sitter just nu och läser in den här boken som ljudbok. Och då ska vi skynda oss att tillägga att den bok som du talar om Per, det är ju Henriks nya bok som heter Den förbannade optimisten och handlar om Sveriges kanske mest kända finansminister Ernst Wigforss. Ja. När kommer den? Den kommer ju nu, precis när vi sitter här, ska den vara på väg från tryckeriet. Och då måste jag ju ställa dig frågan liksom, Ernst Wigforss, svensk socialdemokratisk finansminister, några viktiga decennier under första halvan av 1900-talet. Varför Ernst Wigforss? Den internationella statsvetenskapen brukar kalla honom för världshistoriens mest framgångsrika socialist. Han skapade då den här enorma framgången, den svenska välfärdsstaten, den största succén i västerlandets demokratiska historia som det har sagt. Och i all litteratur, internationell litteratur, så framhåller man alltid att socialismen ofta har misslyckats med mycket i alla fall, om inte till och med det mesta. Men att, som man då skriver, uppmuntrande nyheter kom då från Sverige och då framförallt den dynamiska, intelligente finansministern Ernst Wigforss. Så det konstiga är väl kanske inte liksom att man skriver en bok om Ernst Wigforss, det konstiga är att han är så pass bortglömd som han är, eftersom han då kallas vara det största politiska geni som någonsin existerat i Sveriges historia. Jag måste ju säga då, jag tycker bara det är intressant att din bok är den första på mycket, mycket länge om en person som var med om och danade faktiskt det svenska samhället som vi lever i så pass hög grad. Om vi ska bara påminna oss basics om hans liv. När föddes han och när dog han och under vilka år var han minister? Han föds alltså samma år som socialdemokratin kom till Sverige, 1881, samma år som August Palm, skräddaren, kommer till Sverige från Tyskland och introducerar socialdemokratin i Sverige, och dör då 1977, bara ett par månader efter att socialdemokraterna förlorat valet 1976. Så att han sammanfattar alltså hela den socialdemokratiska framgångsprojektet 1881 till 1977. Socialdemokratins århundrade i Sverige. Och han föds i Halland av, man kan väl kalla då, småborgerliga föräldrar. Pappa har målerifirma tillsammans med mamma, pappa Frans, tillsammans med mamma Tekla. Och han växer upp i en privilegierad tillvaro, får man väl kalla det för, i Halmstad. Så då han får gå i läroverk och han får gå på universitet. Och det är då en ytterst liten del av samhället som får göra det. Borde bli höger, borde bli borgerlig, skriver han själv. Men han introducerar sig då väldigt tidigt för vänsterliberala och socialistiska idéer och driver då över under Lundatiden på universitetet där till socialdemokratin, inleder en politisk bana. Men om vi stannar lite i hans första år, George Orwell har ju pratat om det att man måste liksom förfina klassbestämningen lite mer, så han talar om att man kan tillhöra the upper lower middle classes. Jag tycker det verkar som att Ernst Wigforss tillhör the middle classes. Ja, eller kanske övre arbetarklass skulle man kanske också kunna säga. Alltså pappa är ju målare och gå gesällvandringar och sånt där och har en speciellt lätt. Mamman är ju rent utav underklass, och då är en oerhört utsatt uppväxt, övergiven som hon är av sin pappa. Men de gör en snabb klassresa under då andra halvan av 1800-talet, och Wigforss säger själv att det här kan gå väldigt fort, att den här knegaren kan ena dessa sekund vara liten direktör och möjligtvis stor till och med liksom. Det startar företag i Sverige, det är företagsstartande era, och pappan startar ett måleriföretag, bolag.
Bolaget som man kallar det för. Det byggs överallt och då kan man då tjäna pengar genom att bli målare. Så familjen säger upp bekantskapen med fattiga änkor och andra underklassmänniskor i sin bekantskapskrets och inriktar sig istället på att göra en klassresa. Så en sak som jag tycker är intressant om med hans bakgrund är alltså de ändå djupa rötter som den här unge mannen har i det vi måste kalla för folkrörelse Sverige. Om man läser i uppslagsböckerna om honom så står det att hans farfar var kanske en av de första som var med i en frikyrka i Karlskrona där familjen då bodde. Och familjen Wigfors har ju också rötter i Svenska Missionsförbundet. Ja, exakt. Det där formar ju Ernst Wigfors väldigt mycket. Betydligt mycket mer än Karl Marx som han föraktar snarast. Han tycker att Marx är långtråkig och antiintellektuell. Det är väl lite roligt. Ja, det är hårda papper. Ja. Marx är gud och Engels är hans profet. Och det inte gäller ekonomisk teori och allt möjligt annat också för den delen. Nej, han har ingen entusiasm för Karl Marx. Däremot så inspireras då av sin bild av gud som beskydder av rättvisa. Man ska vara reko, man ska vara schysst mot varandra. Och då finns gud där som den beskyddar om att man ska behandla varandra schysst och Jesus hade nog någonting att göra därmed som Wigfors skriver. Jag tänkte säga, vi har ju spelat in en podd som finns i vårt arkiv som handlar just om frikyrkan och demokratin där vi hade besök av Joel Halldorf. Jag tänker att Wigfors, den unge Wigfors, passar ganska bra in i den här bilden av de här människorna som, vad ska vi kalla det för, nästan lyfter sig lite i håret klassmässigt genom att ansluta sig till en folkrörelse, i det här fallet frikyrkan. Men också det här att man tar del av en sorts människosyn som teologer och historiker har beskrivit som den universalistiska människosynen, alltså ett väldigt starkt jämlikhetspatos. Alltså att människor samtidigt är lika så är mycket ju inte värda. Pappan där alls. Pappa Frans är ju då konservativ och tycker man ska lyda överheten i allt, liksom allting. Och mamma är ju bara, mamma Tekla är ju bara intresserad av att ungarna ska göra karriär. Hon sparkar ju till och med ut sina döttrar ur landet för att satsa på sonen. Systrar de emigrerar, hamnar, en av dem hamnar i alla fall i Red Wing, Minnesota. Mamma Tekla kickar sonen framför sig lite grann och han kommer också till universitetet i Lund. Och vad studerar han där? Då blir han ju då väldigt intresserad av lingvistik, alltså språkvetenskap. Och då finns ett nytt så här, akademiskt modeämne som är dialektforskning. Och det hakar han på och gör en ganska snabb akademisk karriär. Nästan direkt så får han vara vice opponent på en disputation och sånt där. Han fångar in ett ämne i tiden helt enkelt. Han är en sån sorts 1900-tals motsvarighet till Fredrik Lindström idag, så där att det är lite poppigt med dialekter. Du tänker liksom att ifall han levt idag så han har varit programledare i På spåret. Ja, det kan jag nog tänka mig. Han gillade etermedia hela sitt liv. Han gjorde gott intryck. Så hans första målet är att han ska bli läroverkslärare. Det är liksom, det är därför han är där. Det är därför han liksom går den där utbildningen i Lunds universitet, för att mamma vill att han ska bli det. Men så växer ju då den här vetenskapliga nyfikenheten. Han beskriver väldigt fint liksom den här forskarglädjen att vara på ställen där andra också, även om de inte är språkvetare, de kanske är fysiker eller matematiker eller vad som helst, så har man ändå en sorts gemenskap i den här nyfikenheten för forskning. Och alla som någon gång har forskat känner igen sig direkt, liksom att ja, just det är så där det kan vara, liksom att man sitter och pratar med folk som också är intresserade av ny forskning. Han får ju till sist docenttitel i just språkvetenskap och man hade kunnat tänka sig att han har klättrat upp på någon liten professorshylla och suttit där och varit en duktig språkvetare i någon fotnot till någon sån där historik över svenska universitet. Men han dras till politiken, och hur går det till egentligen? Ja, det är hans gamla kompisar från, framförallt är det hans gamla kompisar då från Halmstad som drar med honom i ett kompisgäng eller liksom en sorts förening, vad man ska kalla för brödraskap som heter Dygg. Och Dygg består då för den yngre gubben som är då efterföljare till föreningen Den unga gubben. Alltså väldigt studentikost och obegripligt. Ja. Liksom. Men de är vänster, de här. Från alla andra i Lund som är höger, konservativa, eller i bästa fall så är de lundaradikala, det vill säga att de går omkring med cylinderhatt och ligger fulla i rännstenen och citerar lite vänstermänniskor sådär. Men den här Dygg är liksom en progressiv förening där han hittar det som ska bli socialismen inom honom. Det är väl också det att den yngre gubben har varit lite sådär drivbänk för flera andra framstående politiker, inte minst Tage Erlander.
har väl också rötter. Ja, där har de gått. Österlundén, ja. Och det här gänget, ja, mm. Absolut. Var det en slump att, att det blev just jag har läst dyg i ljudboken för övrigt, inte dyg. Men det är väl okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Men säg att han hade haft en kompis som var lite mer högerut och gått med i dennes förening. Hade han följt en mer konservativ politisk linje då, eller hade han inbyggt i sig en vänster? Han har kompisar också. Mm, han har ju det. Han liksom. Bök, känd konservativ i det politiker. Men, ja, Fredrik Bök. Mm. Ja. Men, nej, han har, alltså, verkar ha det här rättvisepatuset är väldigt starkt för honom. Han kallar en av sina kompisar för moralist. Man ska vara schysst mot varandra, rättvisa, jämlikhet. Inte liksom uttalat som socialist, utan mer som ett moraliskt ideal. Mm. Mänskligt sätt. Ja. Kritik väldigt tidigt också mot det här industriella kapitalistiska samhället via då Viktor Rydberg av alla människor. Han spelar en viktig roll, ja, för unga sossar. Mm. Som har skrivit en dikt som handlade om hur fruktansvärt det är i det här nya samhället med industriarbete och så vidare. Dikten är mycket känd i sossesammanhang och heter Den nya grottekvarnen. Mm. Men i det här sällskapet, den yngre gubben, så är det ju flera namn vi känner igen från den här idéhistorien, och en av dem är ju då Knut Wicksell, som har spelat en stor roll faktiskt för jämställdheten och inte minst för preventivmedlens tillåtande i Sverige. Och så finns det en annan person som jag då menar spelar en mörkare roll i svensk idéhistoria, och det är Bengt Lidfors. Ja, en av bokens bad guys onekligen. Ja, kan du berätta lite om hans relation till Wicksell och Lidfors? Ja, Wicksell är ju då liksom en idol. Han tycker han högaktar Wicksell. Och det är oproblematiskt. Lidfors däremot, som är då Bengt Lidfors, som är då medlem i Dygg och som är äldre, tillhör en äldre generation, jag tror att han till och med är professor. Han är då antisemit, han är pangerman, och vad innebär det då? Jo, det innebär att Sverige ska bli en del av Tyskland. Sverige borde liksom införlivas i Tyskland. Han är rasist och han hyllar sådana här fruktansvärda liberaler som Spencer, ja. Herbert Spencer. The survival of the fittest, den starkes rätt till överlevnad. Så Wigfors går helt enkelt in i en avsky mot den här personen, Lidfors. Samtidigt som då Lidfors är framstående dyggare. Wigfors blir så småningom ordförande i Dygg och tvingas liksom hantera den här fruktansvärda människan som han då avskyr. Och framförallt så avskyr han ju då antisemitismen. Det är väldigt intressant. Alltså, hur kommer det sig, tror du, att Wigfors reagerar så starkt mot Lidfors antisemitism som man gör? Ja, det är intressant, och jag kan ju bara gissa med det här med Missionsförbundet. Wigfors är väldigt, väldigt tydlig med att en sann demokrat utmärks inte av att man räknar skallar, som man säger. Det vill säga att det är inte majoritetsbeslutet som är demokrati, utan demokrati är solidaritet med de utsatta och svaga. Och det han nämner speciellt är då nationella och religiösa minoriteter. Alltså den som inte ställer sig på dessa sida i ett samhälle är inte får inte kalla sig för demokrat, helt enkelt. Och Wigfors, som är då brinnande demokrat, han menar att demokrati är det viktigaste av allt. Det är hans primat, det är hans politiska primat. Och då hatar han, och det är inget starkt ord när det gäller Wigfors, han hatar antisemitism. Och han lyckas även också då mer eller mindre krossa Lidfors karriär, att han liksom ser till att Lidfors hamnar på undantag. Eller som han skriver själv om den här saken, att Lidfors antisemitism bildade inte skola. Vilket vi ska vara glada för, tror jag. Anledningen till att vi har stannat vid honom är att han ofta dyker upp i de här diskussionerna som kan kallas för den unga socialdemokratins bad guy. Alltså att han är en person som till exempel intresserar sig för det som ska bli rasbiologin. Och det är ganska intressant att se den här klaschen mellan då Wigfors, som kommer att bli en tongivande socialdemokrat, och Lidfors som faktiskt åker ut ur bilden och dör i sviterna av syfilis. Socialdemokratin i den konflikten, de tackar mycket för att socialdemokratin aldrig grips av det här antisemitiska bakgrundsbruset som det har kallats in bland historiker. Det är också lite intressant. Här har han alltså en lysande karriär utstakad framför sig som ung och begåvad språkvetare. Och jag skulle kunna excellera i att gräva ner sig i halländska dialekter om det hade varit hans livsintresse. Södra Hallands. Ja, förlåt. Inte norra Halland. Nej, det vet ju alla människor att det låter lite intressant det där i södra Halland. Men hur kommer det sig att han driver över till politiken? För det är ju som politiker han gör sitt stora avtryck. Ja, det går ju väldigt långsamt. Det tar ju väldigt, väldigt lång tid. Och det som får honom att tveka är då som kristen. Kan man vara kristen och socialist? Man ska ju också komma ihåg att för den här tiden då, alltså början på 90-talet innan 1917, så finns det liksom ingen direkt skillnad mellan vad socialdemokrat och kommunist. Utan det som skiljer, det är då socialister från anarkister. Och han tvekar då mellan
socialismen och vänsterliberalismen, socialliberalismen. Ja. Men de menar han liksom på att så som brinnande demokrater, bästa sätt att införa demokrati på det är socialism och inte liberalism. Eftersom liberalismen är då egofixerad, liksom individualistisk. Men kan man vara socialist och kristen samtidigt? Svaret ger han själv i hans första bok som kommer redan på 1910-talet som heter Materialistisk historieuppfattare. Han ska skriva om marxismen, ett ämne som tråkar ut honom, och han skriver lite pliktskyldigt några kapitel om marxismen, och sen övergår han helt själv till att diskutera kristendom och socialism istället, när han då säger att nej, men om man med kristen menar att man ska lyda överheten, då kan man inte vara socialist och kristen. Men om man med kristen då menar människokärlek, rättvisa, sådana positiva saker. Inkludering, inkludering av sådana som kanske inte passar in. Då kan man absolut vara kristen och socialist. Och det här blir ju någonting då som tas upp av Branting också. Tänkte, men hur ser hans väg in i liksom fram till ministerposten ut? Alltså från språkvetare i Lund till ministertaburett. Hur går det till? Han blir då invald i så här kommunala politiska kretsar ganska fort. Liksom när han liksom ger sig väl till känna som socialdemokrat. Och sossarna med den här tiden söker aktivt akademiker. Mm. Man vill gärna ha akademiker som kan liksom bidra till arbetarrörelsen med en sorts akademisk skärpa. Det leder då till att han blir riksdagsledamot för Socialdemokraterna i Göteborg. Och blir också ombedd att skriva ett efterkrigsprogram efter första världskriget. Det där är intressant, för vi var inne på det. 1917 är ju alltså skiljelinjen eller vattendelaren i Socialdemokratiska partiets historia. Och det är den här partisplittringen som tror jag är väldigt, väldigt viktig. Som du säger, att det är då som då senare ska bli kommunister och ganska Moskva-trogna som helt enkelt lämnar eller kastas ut ur sossepartiet. Och som jag förstår det så är det där någonting som Wigforss tycker är en väldigt bra utveckling. Ja, han tycker det är så skönt. Alltså han har ju väldigt tidigt påpekat hur mycket han avskyr bolsjevismen. Och det gör han, alltså han använder ordet väldigt tidigt, lite konstigt tidigt sådär. Men det här med att kulsprutor ska styra styret, det kan han liksom inte förstå och begripa. Så när då den här splittringen väl kommer då, då socialdemokratin, när då liksom det här ungdomsförbundet egentligen då lämnar socialdemokratin, det tycker jag är jätteskönt, äntligen. Här har de på tjafsat om det här i årtionden med liksom mellan vänsterradikala antidemokrater och demokrater helt enkelt. Man får komma ihåg här att liksom, det här med demokrati, borgerlig demokrati som man kallar det för, är liksom kontroversiellt inom socialismen i hela världen, inte minst i Europa. Och Wigforss har då väldigt tidigt bekänt sig till demokratin. Så äntligen kan han då börja se framåt, och då skriver han då det här fantastiska efterkrigsprogrammet, alltså första världskrig, efterkrigstida, mellankrigstida program som vi ska säga idag, som då förebådar redan 1919 hela den 1900-tals svenska välfärdsstat kan man säga. Han formulerar allting från början, inklusive det här med semester som man då troligtvis hittar på själv ordet. Det är alltså Wigforss som har skapat det svenska ordet semester. Det verkar så. Mm. Och det verkar vara ett missförstånd, för en semester betyder egentligen en arbetsperiod. Ja, termer, just det. Men eftersom då franska officerare kunde få ledigt en semester, en arbetsperiod, så verkar han ha missförstått vad det här liksom innebär, och så börjar han kalla semester för ledighet istället. Och det får då genomslag i svenskan. En sak som jag, när jag bara gick igenom texten lite här nu i din bok alltså. Jag har fastnat för ganska många saker, men det är en passus speciellt som jag tycker är väldigt så att säga karaktäristisk för hela Ernst Wigforss politiska idé. Och det är ju det här som i samband med kosackvalet som han fick så mycket kritik för. Man ryckte ut ett litet citat ur en längre passus. Det här med att fattigdomen, kosackvalet var ju då ett, kan du beskriva lite Ola vad kosackvalet egentligen var? Högerpartiet satte upp stora affischer med en fruktansvärt skurka man på en häst som också han ser skurkaktig ut, och så står det en röst på Arbetarepartiet är en röst på Moskva. Ja, 1928 va? Ja, och man försöker rida på det, man försöker osynliggöra den här sprickan som har uppstått mellan socialdemokratin och kommunismen. Just det. Ett utdraget citat ur ett mycket längre stycke som Ernst Wigforss framförde. Fattigdomen fördrages med jämnmod då den delas av alla. Det tog man som intäkt på att det här är en bolsjevik, det här är kommunismpropaganda, alla ska få det dåligt. Socialdemokraternas Sverige, det är ett Sverige där alla är lite fattiga och har det lite dassigt. Men det är ju ryckt ur sitt sammanhang. Alltså, hans grundidé, resonemanget bygger ju på idén om att vår gemensamma rikedom,
det vi lyckas skapa inom det här landets gränser då, det måste fördelas på ett rättvist sätt. Återigen, rättvis idén här alltså. För att om det inte det sker, då kommer det skapas motsättningar där samhället dras isär och det blir clasher på olika plan som till slut slutar i katastrof, som det har gjort i så många andra exempel i världen. Det är ju det som är hans politiska idé. Och det är det som är hela socialdemokratiska välfärdsbyggets idé. Vi ska jobba hårt tillsammans och man ska kunna lyckas. Och man ska kunna även ekonomiskt lyckas. Men det måste fördelas på ett rimligt sätt. Så att det inte sticker iväg. Och det är ju det som man också ser i det som faktiskt kallas för jämlikhetsforskning idag. Ja. Alltså hur samhällen slits sönder på det sätt som du beskriver. Så, och de här idéerna finns alltså då redan i detta program som läggs fram åren efter första världskriget. Ja, 1919. Ja. Och som socialdemokratiska partistyrelsen fullständigt ignorerar. Gör det? Ja, de är inte alls intresserade. Men sen så påpekade Wigforss ända fram till sin död att hela det här projektet hade faktiskt lagt fram redan 1919. Han själv kommer ihåg det väldigt mycket. Men problemet med Wigforss, hela hans politiska levnad egentligen, det är hans problem med att han alltid är 20-30 år före sin tid. Så det här tanken om semester är liksom, det är fullständigt larv 1919. Det är fullständigt orealistiskt på 1920-talet och det är politiskt extremt kontroversiellt på 1930-talet när det faktiskt införs då 1938-39. Han är liksom 20 år före sin tid och det är hans problem. Idag så tror jag inte att någon skulle kräva att vi skulle avskaffa alla semester i Sverige, men när det införs 38-39 så skriver till exempel Svenska Dagbladet att detta är fullständigt barockt rent nationalekonomiskt. Folk ska ha ledigt och ha betalt för att vara lediga. Ja, eller hur? Ja. Men de här idéerna som är då 20 år före sin tid, hur kommer det sig att de hittar hem just i Ernst Wigforss skalle? Ja, det beror på att han är så himla smart. Det är väl liksom det korta svaret. Det är omöjligt att jobba med den här personen utan att bli imponerad. Och jag har verkligen försökt. Mm. För det är tråkigt att skriva idolporträtt. Men hur som helst, man får kapitulera lite grann inför hans politiska begåvning. Men om man tittar på det lite mer pragmatiskt sådär. Socialdemokratin grundades 1881 i princip. August Palm kom till Sverige. Vad vill socialdemokratin? Man vill två saker. Allmän och lika rösträtt och 8 timmars arbetsdag. Mm. Och detta kämpar man för i decennium efter decennium efter decennium, och det händer aldrig ända fram då till 1918 till 1921 när Sverige då helt plötsligt inför då allmän och lika rösträtt eftersom socialdemokraterna och liberalerna lyckas genomdriva det här i kamp, hård kamp mot höger. Man får liksom rikta revolutionens pistol mot de konservativa panna innan man får igenom det här. Och efter detta så lyckas även socialdemokraterna att få in då sitt krav på 8 timmars arbetsdag. Och helt plötsligt så står man där offer för sin egen framgång. När man liksom, i decennier man jobbat för det. Vad ska vi göra nu? Och 20-talet utmärks ju då av att socialdemokratin inte vet vad man ska göra nu. Man lyckas inte hitta, man är helt vilsen liksom ideologiskt. Känns det igen? Kanske? Ja. Det gör det. Ja. Och då kliver Ernst Wigforss fram från 1925 och framåt. Och leverera liksom en väg framåt. Det här ska vi göra. Det här är det vi ska göra. Vi ska skapa liksom ett ekonomiskt välstånd. Arbete åt alla, har rätt till arbete. Och så hela det här Göteborgsprogrammet. Liksom, inklusive det här med semester och sånt där. Och han lyckas få med sig socialdemokratin på det här tåget. Och det är då hans politiska geni. Att han lyckas både vara den drömmande ideologen och den pragmatiska maktpolitiken samtidigt. Det påpekas ofta att det är omöjligt att vara bägge två samtidigt. Man är antingen det ena eller det andra, en eller det andra. I och med också det här misslyckade med kosackvalet 1928 där Wigforss får en stor del av skulden, så kraftsamlar också socialdemokratin för att inför valet 1932 framförallt. Och då har vi då en ny partiledare inom socialdemokratin också som heter Per Albin Hansson. Där kom han in i bilden minsann. Vi ska tillägga att då har ju Wigforss faktiskt varit finansminister en omgång redan i den lite skakiga Branting-regeringen 1925. 20-talet är ju ett väldigt instabilt decennium i svensk politik där regeringar avlöser varandra på ett sätt som nästan kan verka italienskt, eller vad man ska säga. Ja, det är konstigt att demokratin överlever, kan man kanske säga. Men den faller ju ofta i Europa. Relationen nu då, mellan de här bägge förgrundsgestalterna i svensk socialdemokrati, Per Albin Hansson och Ernst Wigforss, hur ser den ut? Ja, den består av två delar. En hatisk och en kärleksfull, kan man väl kalla det för. Om man ska hårdra det lite grann. Och det kan vi det låter göra. Som ett långt äktenskap det där. De tycker väldigt illa av varandra.
Därför att den ena, Per Albin Hansson, han har folkskola och han är obildad, som Wigforss framhåller. Och Per Albin Hansson själv tycker att Wigforss är en jobbig teoretiker, som han menar då. Det finns liksom en konflikt med de här två personerna. Mm. Samtidigt så vet de bägge två att de behöver varandra. För att när Wigforss då kan formulera problemen, formulera lösningarna och se, visa vägen framåt, så kan Per Albin Hansson gå till bondeförbundare eller till liberaler och sånt där och deala fram kompromisser. Och där hittar de varandra. Och det bästa exemplet är då kohandeln 1933, där då Socialdemokraterna lyckas lösa hela liksom den här knuten som ligger i den svensk politik genom att förhandla fram, Per Albin Hansson förhandlar fram ett samarbete med det borgerliga bondeförbundet och kan då genomföra Wigforss politik via den här alliansen. Och de vet om det bägge två, att de behöver varandra. Samtidigt så kan de inte då undvika att då och då poängtera hur mycket de avskyr varandra. Har du något talandes tillfälle när det äger rum, när man ser konflikten mellan dem? Ja, gud ja. Det bästa exemplet är då en partikongressen där när Per Albin Hansson blir partiordförande. Väljs till partiordförande. Och det har då liksom från vänsterhåll inom socialdemokratin framhållits att vi borde ha Wigforss istället liksom. Och Wigforss vägrar ställa upp som motkandidat, utan han tycker liksom Per Albin Hansson blir bättre som partiledare än jag. Vilket förut kännetecknar Wigforss, att han aldrig eftersöker posten som partiledare. Men då pratar de här bägge männen då efteråt, där Wigforss säger att ja, jag ska veta att jag trots allt så röstade jag faktiskt på dig liksom sådär. Och då sa Per Albin Hansson, ja det var väl tur för dig det, för annars hade det ju gått illa för dig liksom sådär. Men så tillägger han efteråt, men det hade varit väldigt roligt att se röstsiffrorna. Och sen så fortsätter ju den här antagonismen mellan de här två, som är då så intressant nog parad med att bägge två begriper hur mycket de behöver varandra. Det är lite grann det man på engelska kallar för frenemies. Yes, ganska that's annorlunda. True. Frenemies. Du lyssnar på En svensk tiger, en podcast om modern historia med Ola Larsmo och Henrik Arnstad. Nu är vi alltså framme vid det här ögonblicket som ändå betraktas som socialdemokratins stora genombrott som statsbärande parti. Alltså valet 1932, när man inleder ett ganska långt maktinnehav ändå. Och nu är det alltså också skördetid för Wigforss ekonomiska idéer, så vitt jag förstår. Ja, då är det ju då mitt under depressionen och alla ekonomin faller som käglor och allting går åt skogen och Adolf Hitler kommer till makten i Tyskland. Demokratin anses då vara liksom, vi har provat demokrati och det var ingen bra idé. Och då kommer Wigforss med sitt ekonomiska program som i princip går ut på att man ska inte spara sig ur krisen, utan tvärtom så ska produktiviteten öka. Och hur gör man det då? Vi har ju en massa arbetslösa människor och vi kan ju inte ge dem för mycket bidrag, för då slösar de ju bara pengarna. Och då säger Ernst Wigforss, han skriver då skriften Har vi råd att arbeta? Och där menar du att om vi istället ger de arbetslösa bra ersättning, eller till och med så när de har sådana här beredskapsarbeten ute, jobbar i skogen och bygger vägar och järnvägar och sånt här, om de då får bra, mycket, en schysst lön helt enkelt, så kommer de att gå hem och så köper de nya skor till barnen och de köper möbler till hemmet och de köper en cykel och de går på bio och så kommer alla hjulen att rulla igång. Visst är det här det man kallar för keynesiansk? Yes, men det är keynesianism innan Keynes. Keynes kom ju, lanserade sin stora skrift 1936, alltså 4 år efter Wigforss. Så vad Wigforss har gjort sedan 1910-talet, att han har läst spännande anglosaxiska liberaler, vänsterliberaler, som då har liksom nya coola ekonomiska teorier som ingen annan i Sverige är intresserad av. Bara Wigforss sitter och läser de här tuffa killarna och tjejerna. Och så testar man det här helt enkelt. Och då säger då höger då liberalismen framförallt att det här är ju liksom livsfarliga samhällsexperiment. Vi kan inte experimentera med samhällsekonomin. All vedertagen kunskap säger att vi måste spara oss ur krisen. Vi måste dra ner på precis allt. Och då säger Wigforss typiskt honom att all politik är samhällsexperiment. Demokratin var ett samhällsexperiment, sa han. Vad vi än gör, vi testar inför framtiden. Och då kommer det här då med provisoriska utopier i den bilden. Att, ja, men kan vi
prova hur det går. Liksom. Och går det bra så går det bra, och går det dåligt så får vi avbryta. En vetenskaplig syn på politiken. Och poängen är då att det här blir då succé. I vilken mening då blir det en succé? Sverige får då erfara, enligt vad jag har läst, det mest framgångsrika decenniet i sin historia, 1930-talet. Och då tänker du alltså på sånt som BNP? Precis. Det går fantastiskt bra för den svenska ekonomin. Företagen gör vinster, skorstenarna ryker, folk, arbetslösheten minskar kraftigt i alla fall. Försvinner inte, men den minskar. Man inför sig bästa reformer och så vidare. Och Wigforss blir då liksom, får då sitt rykte som mirakelmannen, geniet, som då räddar Sverige undan depressionen. Så Sverige behöver aldrig erfara någon depression överhuvudtaget, utan istället så får man då det här fantastiska 1930-talet. Det som Per var inne på här, så brukar man ju förknippa den här typen av politik med den brittiska ekonomen John Maynard Keynes. Samtidigt så ser vi ju nästan parallella utvecklingstendenser i det stora, stora landet i väster, USA, där man talar om The New Deal, när Franklin Roosevelt ersätter Herbert Hoover som president. Så det är egentligen parallella utvecklingsmönster vi ser i New Deal USA och Sverige. Men du menar ju att det finns skillnader också? Ja, en skillnad är ju att Wigforss har ett mycket mer sammanhållet program, som man också då får liksom en tid på sig att liksom genomföra. Medan New Deal består liksom av lösa delar mycket mer. Men också så är det här med liksom att schyssta löner för beredskapsarbeten och sånt där, det är riktigt samma sak som inte i USA. Men man kan också framhålla det gemensamma. Det gemensamma är dels det korporativistiska, det vill säga att fackförening, arbetarrörelse, staten och arbetsgivarna ska liksom samarbeta. Och dra åt samma håll. Liksom. Ja, hålla sig ihop. Och idag har korporativismen ett dåligt rykte. Man tänker kanske på fascismen och sånt där. Mussolini pratar mycket om korporativism. Men det här var liksom, det var väldigt typiskt för 30-talet. Man såg positivt på de här samarbetslösningarna. I Sverige får vi då så småningom Saltsjöbadsavtalet med samarbete mellan fackföreningar och arbetsgivare, kan man hitta. Och märk väl, där är vi än idag. Alltså de modellerna som skapas här är sånt som fortfarande ska tillämpas på svenska arbetsmarknaden. Mm. Svenska modellen. Men om jag tittar djupare på det, min bok heter ju då Den förbannade optimisten, Ernst Wigforss, så är det att både New Deal och Ernst Wigforss i Sverige utstrålar optimism. Det går faktiskt att göra någonting åt saker och ting när det ser som allra, allra mörkast ut. 30-talet är ju pessimismens stora decennium. Mm. Dystopiernas decennium. Om man kollar på science fiction-litteraturen så är det liksom, det händer hemska saker. Och då kommer personer som New Dealarna i USA eller Ernst Wigforss i Sverige säger, nej, det går faktiskt att göra saker. Vi kan rädda situationen, vi kan göra någonting bättre. Och bara, vi har ju gjort ett avsnitt, eller hur Ola, när vi tittar på tv-serien Star Trek, om optimismen som politisk ideologi, att bara genom att viktiga personer i samhället kommunicerar optimism kan faktiskt åstadkomma konkreta politiska förändringar. Likaså som man utsålar pessimism hela tiden, som vi ser idag i samhället. Allting kommer gå åt skogen, och då har en förmåga att gå åt skogen också. Men som man då utsäger, nej, det kan faktiskt, vi kan vända det här. Vi ska göra en fantastisk framtid. Så åstadkommer den förändringen. Och det lyckas Wigforss med. Hans optimism smittar av sig inte bara då på socialdemokrater, utan även inte minst på svenska företagare. Så långt att det är precis det här som Roosevelt syftar på när han i sitt berömda tal säger att the only thing we have to fear is fear itself. Tomorrow, I love ya. Tomorrow's just a day away. Som Annie sjunger då i musikalen Annie, som handlar om New Deal, eller hur? Men det var inte Ernst som sjöng. Nej, det var inte Ernst. Däremot så tycker jag att det är intressant att se och påminna sig detta, att det här är en vändning från en krisande kapitalism till fungerande samhällen som vi ser ske i demokratierna Sverige och USA. Medan samma alltså kriskänsla och samma ångest och oro för vart samhället håller på vägen leder till diktatur i länder som Tyskland till exempel. Så det är något väldigt uppfriskande i det här att politiker, demokratiska politiker, lyckas skapa en ny samhällsanda och en ny väg framåt i Sverige och i det stora landet USA. Och där är ju Wigforss väldigt viktig i Sverige. Man kan säga att det är här som Wigforss blir världshistoria. Så man övergår från att vara en del av Sveriges historia till att bli en del av världens historia. Att när socialismen kommer under 1800-talet så är det till stora delen en fransk rörelse. Efter Paris-kommunen kan man kanske säga då, slutet av 1800-talet, så blir det en tysk rörelse. Men Tyskland tar då fram socialdemokratin, som då gräver ner sig i marxistisk dogmatism och
och i en oförmåga att förnya sig. Och då kliver Wigforss fram under 20-talet. Och 1932 så blir då den svenska socialdemokratin världens främsta socialism. Och Ernst Wigforss tar då platsen, skulle jag hävda då. Jag är partisk för jag skulle inte bo granna, kanske. Men jag skulle hävda att han blir då världens främste socialist. Så det finns ju, förlåt. Det jag har tänkt på är den första halvan av boken som jag har hunnit läsa hittills då, det är ju hans egenskaper som jämkande faktor. Han var ju otroligt skicklig på att gå in, kliva in när det fanns risk för brytning. För man hade det blivit en brytning i Socialdemokraterna då, under den här perioden, i fraktioner, då hade ju socialdemokratin försvagats även i Sverige. Och då hade andra krafter kunnat kliva in. Och så hade vi fått se en utveckling som kanske liknade den i Tyskland eller Italien eller andra mer kaotiska, farliga statsutvecklingar så att säga. Men han kunde ju gå in och hade så pass mycket pondus och var så pass respekterad. Alla ville vara kompis med honom. Alla insåg att det var viktigt att hålla sig väl med Ernst Wigforss. Han hade en maktposition på så sätt som han kunde utnyttja på ett väldigt skickligt sätt för att hålla ihop den här stora rörelsen. Det tror jag är en viktig nyckel i varför det gick så bra för Sveriges socialdemokrati. Att de lyckades med sitt projekt. Jag håller helt och hållet med dig. Och det ser vi väldigt tydligt också. Det här är en tid då Per Albin Hansson har en väldigt skakig sits inom socialdemokratin. Han är utsatt. Och Ernst Wigforss har ju den konstiga förmågan att trots att han är då i maktens centrum som finansminister så är han samtidigt liksom den radikala socialdemokratins favorit. Det borde vara omöjligt, eller hur? Mm. Ingen finansminister kan vara radikalernas favorit, men han lyckas med det. Mm. Inte minst ungdomens favorit och kvinnoförbundets favorit. Och vi ska komma ihåg att socialdemokratin i den här tiden var väldigt uppdelad i olika fraktioner. Mycket mer än idag. Liksom. Kvinnoförbundet var stort, starkt och mäktigt och hade sin egen agenda. SSU var stort, starkt och mäktigt och hade sin egen agenda. Och de olika potentaterna, Per Albin, Möller, Undén, Sandler, Wigforss, alla de här namnen, de hade sina egna organisationer nästan som då kämpade mot varandra. Jag tänker att en förklaring till det där, hans popularitet, är dels det jag har varit inne på, hans starka försurenhet till ett jämlikhetsideal som går hem hos progressiva människor. Men en person vi inte har nämnt hittills är ju hans fru Eva, som spelar en ganska stor roll inom den, alltså kvinnorörelsen inom socialdemokratin. Så jag tänkte vi kanske ska nämna lite grann vad hon håller på med samtidigt. Ja, Eva Jönsson, som hon heter då, som ogift, hon driver då ett matlag Lunds universitet. Ett matlag som är speciellt därför att det gör ingen skillnad på olika nationella, religiösa och könsliga olikheter. Utan alla är välkomna att delta i matlaget. Så Ernst Wigforss, som han själv beskriver, blir liksom kär i henne innan han ens har träffat henne. Bara för att han blir kär i liksom matlagsidén, att det är demokrati i praktiken. Och så visar det dessutom att han blir då, ja, stört förälskad när han dessutom träffar henne. Han tycker att hon är en toppen tjej. Så de gifter sig väldigt fort. Och då bör ju då liksom Eva Wigforss gå in i den här passiva tillvaron som makthavarhustru. Men det gör hon ju inte, utan hon utvecklar sin egen politiska karriär inom den feministiska socialdemokratin. Hon arbetar nära, så småningom hamnar hon liksom i kretsen kring Alva Myrdal, det här gänget. Och jobbar väldigt mycket med lika lön för lika arbete, lika lönsfrågor. Mm. Det är hennes stora käpphäst i livet, och där får hon fullt stöd av Ernst Wigforss. Vanligaste frågan jag får om den här boken är förut alltid, var han otrogen? Vilka hade han för att alla de här makthavargubbarna har ju en massa, Per Albin Hansson har ju liksom två familjer plus en älskarinna. Men Wigforss verkar ha drivits hela sitt liv av sin intensiva kärlek till hustrun och vice versa. Var trogen och kärleksfull. Inte ens där fick det falla, följde någon skugga inte över ens där hittade jag. Alltså det hittade ju då hans grymhet mot dem han vill, alltså han vill, vars karriär han vill avsluta. Det är ju hans mörka sida. Som vi nämnde så reagerar ju olika delar av världen väldigt olika på det som måste beskrivas som den globala kapitalismens kris under sent 20-tal. Alltså det blir diktatur i länder som Tyskland, det blir en förstärkt demokrati måste vi säga i de nordiska länderna och i USA. Ändå är ju andra världskriget en situation där också Ernst Wigforss befinner sig i händelsernas centrum som finansminister i samlingsregeringen, som ju bildas hösten 1939. Hans antinazism är väl väldigt utpräglad? Ja, och väldigt, väldigt kraftfull. Historikern Arthur W. Johansson skriver en gång att Per Albin Hansson lät
Wigforss helt och hållet själv bestämma finanspolitiken under andra världskriget. Mm. Därför att han hade fullt sjå med att se till att Wigforss inte också helt och hållet fritt själv bestämde om utrikespolitiken. Och den drivs ju då Wigforss av en rabiat antinazism. Alltså fullständigt hämningslös. Det finns inget, inte minst en lilla millimeterutrymme för kompromisser på något sätt. Och det gäller ju både liksom den ekonomiska politiken där då vägrar ge Tyskland statskrediter trots att Sverige helt och hållet är beroende av Tyskland i sin handel för att överleva. Och då är det framförallt energiförsörjningen, kol och koks, kalla vintrar. Svenska befolkningen skulle frusit ihjäl om vi inte hade haft en fungerande handel med Nazi-Tyskland. Men där liksom vägrar han ge då Tysklands statskrediter utan de här dyra privatkrediterna. Men också då flyktingpolitik, judar. Han är väldigt tidigt liksom inne på att judar ska få komma till Sverige. Men ge oss ett exempel där. Ja, 11 februari 1942. Det är då som är den första stora debatten i regeringen om hur man ska hantera judarna under det som sen kommer bli känt som förintelsen. När kriget bryter ut, 30-talet är ju flyktingkris som vi vet, J-stämpeln i passen. Men när kriget utbryter då september 1939 så stängs ju gränserna i Europa. Då är flyktingkrisen över och så är det liksom stängt va. Och istället så kommer då flyktingströmmar som är utifrån krigssituationerna. Till exempel 9 april 1940 när tyskarna anfaller Norge så kommer en väldigt massa norska flyktingar till Sverige över de öppna gränserna på det sättet. Och där är då Wigforss väldigt tidig med sin sympati till Norge, att han liksom solidariserar sig med Norge, och det är liksom inte helt okontroversiellt för att det är liksom egentligen så mycket nazistisk rasism mot norrmän i Sverige. 11 februari 1942 så kommer då den första propån om judiska flyktingar undan förintelsen, och det är då danska judar som är rädda helt plötsligt precis efter Wannsee-konferensen 1942 där då förintelsen går in i en ny fas, och där är då Wigforss och Gustav Möller, socialministern, väldigt på alla judar ska få komma till Sverige, och liberalerna och högern säger då att nej, då kan det bli besvär, då kan det liksom bli otrevligheter i Sverige, då får vi ska nog inte ha för många för då blir det 20 kan få komma in. Men framförallt så är det så att så fort Tyskland kommer med en propå om någonting var och vara månde, även ganska modesta krav, så ställer sig Wigforss upp och blir förbannad, arg, den förbannade optimisten. Och det här är då Wigforss berömda vita ilska. Ja, just det ögonblicket är ju ändå väldigt intressant, och det är ju i april 1941 när den dåvarande svenska ÖB:n Törnell faktiskt kommer med en liten försiktig propå att borde inte Sverige vara med på ett hörn av Operation Barbarossa när både Finland och Tyskland ska ge sig på Sovjet. Och vad händer när han drar det här för regeringen? Alltså man märker hur den oerhört intelligenta Wigforss högt IQ njuter av att fullständigt verbalt krossa överbefälhavaren Olof Törnell, känd för sitt låga IQ. Så det är liksom två diametralt olika ändar av liksom det här IQ-spektrumet som möts. Och alltså, han blir ju så oerhört arg, men han blir också väldigt tydligt kontrollerat. Mm. Det vill säga, det här är en strategi som Wigforss har, att när det kommer de här proporna angående hjälpa Tyskland, så då ska jag bli tokarg så jag skrämmer slag på folk. För ibland undviker han ju det här. Till exempel när Per Albin Hansson under midsommarkrisen, man vet, man förstår liksom att Per Albin Hansson som vid det här laget har slutat vara socialdemokrat, så stöder liksom den här proporna. Då blir, men mot Per Albin funkar det inte. Liksom. Han kan Per Albin inte är för smart. Ja, men gentemot de här tyskvänliga, högerledare Gösta Bagge framförallt, KG Westman, justitieministern, bondeförbundet till viss del, dock ganska smart kille, så att Wigforss har lite försiktigt med honom. Wigforss vita ilska. Och det här beskrivs i dagböckerna med skräckblandad förtjusning. Han blir alldeles blek. Elden brinner i hans bleka ansikte. Så ibland är det så att regeringen föredrar eventuellt tysk militärt anfall och ockupation framför det oerhört jobbiga att Wigforss blir så arg. Så är snudd på liksom. Och det visar ju att det här faktiskt är en ganska intelligent strategi av Wigforss, att bli så fruktansvärt arg. Sen så kommenterar han det i sin egna papper och sådär, att han liksom förskräcks lite grann över hur arg han kan bli. Han blir nästan en Jehova, säger han. Alltså en där kommer det religiösa Mosebok, gud liksom sådär. Men den här folkilskne antinazisten, alltså den förbannade optimisten Ernst Wigforss, som en bok heter, är ett
effektivt sätt att utöva antinazism på när man inte har några andra argument. Därför att, som du vet Ola, 1940 har Hitler vunnit andra världskriget. All vett och sans tyder på att nu ska Sverige anpassa sig till den situationen. Hitler kommer att ha överhöghet över den europeiska kontinenten, tusenårsriket och allt det där. Så det är egentligen ganska korkat att vara antinazist. Men Ernst Wigforss, för att citera Vilhelm Moberg, jag måste stå det onda emot, det gives icke något annat val för mig. Sen har vi då perioden efter Stalingrad, när vi börjar förstå, när hela Sverige och världen nog börjar förstå att det här tyska tusenårskriget inte blir så väldigt gammalt. Vilken typ av ekonomisk teori och praktik är det vi ser hos Wigforss under de sista krigsåren? Ja, det är ju också det här liksom, att han alltid är så långt före sin tid. Alltså, efter Stalingrad så börjar ju den svenska politiken förstå liksom, att ja, men Hitler kommer kanske förlora kriget. Ernst Wigforss och sin sida befinner sig omedelbart i efterkrigstiden. Och det märks ju då inte minst partikongressen 1944, som är då liksom den här stora konflikten mellan, där Per Albin Hansson krossar antirasisterna som ska liksom lära sig att de ska inte mopsa. Men Ernst Wigforss på partikongressen 1944 lanserar ju då det som han fixade redan sommaren 1943, nämligen den svenska efterkrigspolitiken. Vad innehåller den? Vad är det som kännetecknar den? Ja, det är Wigforss 27 punkter. Och som han själv då noga anger i sina memoarer, så är det liksom, i princip var detta redan mitt efterkrigsprogram från 1919. Och det stämmer ganska bra liksom. Det är full sysselsättning, det är schyssta bostäder, det är utbildning, sjukvård, ja, vård, skola, omsorg kanske man skulle säga idag. Det är en dröm om Sverige som ett rike där man liksom inte bara lever för att arbeta, utan där man också lever för att njuta av livet. Ett samhälle där människor är lyckliga och mår bra. Och Jesus hade kanske någonting att göra därmed. Intressant är ju att Wigforss ganska tidigt talar om det här som ett gudsrike, en gudsstat för honom själv. Och gör han det? Ja, det gör han ju då när han avgår som finansminister 1949. Han skriver då en sorts avskedsartikel, vad man ska kalla en avskedsessä, som läses då av Tage Erlander, som hade visat att alla har tänkt sig att nu kommer han skriva någon sorts ekonomiskt liksom sådär, samhällsekonomi, att det här ska ni göra när jag avgår som finansminister. Nej. Han citerar kyrkofadern Augustinus från 300-talet istället, som pratar om gudsstaten. Ordo amoris, kärlekens ordning, ska styra ett samhälle. Och det intressanta med kyrkofadern Augustinus är att han är då typiskt för Rom, på slutet av 200-talet i alla fall, är ganska tidig i sin demokratiska uppfattning. Jämlikhet ska styra samhället. Och Ernst Wigforss menar helt enkelt, om vi skapar det här, gudsstaten på jorden handlar inte riktigt om, för det går inte. Men om man försöker så långt det är möjligt i alla fall att skapa liksom en rättvis, jämlik stat där liksom Guds kärlek råder människor emellan, så kommer Gud att bli glad. Och detta är liksom det som socialdemokratin kommer att skapa. Och är Tage Erlander skakar på huvudet, så det här är ju, jaha. Vad ska vi göra med det här? Men om man nu blir lite materialistisk och ställer frågan, hur tänkte sig då Wigforss att det här gudsriket skulle betalas? Hur skulle det finansieras? Vad var hans idéer där? Produktivitet var ju hans ständiga ledord. Idag så skulle han liksom kanske prata om den gröna omställningen och sånt där, för att det här är ju innan miljöförstöringsdebatten har kommit igång riktigt. Det här med tyst vår och riktiga skrifterna som kommer sen. Men han tänker sig helt enkelt att om vi då skapar ett samhälle där människor har schyssta löner och schyssta villkor, så kommer det också automatiskt innebära positiva saker för företagen. Mm. De kommer göra stora vinster. Och vid det här laget så måste man ju då erkänna att Wigforss redan har bevisat att det där är korrekt under 30-talet. Det som tillkommer under 40-talet är då att liberalerna i Sverige äntligen kammar sig och liksom lämnar den här tråkiga svenska liberalismen som liksom har tittat bakåt på 1800-tals teorier, och så kommer då Bertil Ohlin, en ny generations liberaler som, märk väl, är gammal Wigforssian. Han tillhörde ju Wigforss coola gäng på 30-talet som satt
satt i Bersån hos Wigforss i Bromma och drack saft och pratade ekonomisk teori tillsammans med Gunnar Alva Myrdal och hela det här gänget. Liksom. Bertil Ohlin myntas ju då uttrycket Stockholmsskolan som om det här liksom, Wigforss-janska ekonomiska samhället. På 40-talet så skapar han då en ny liberalism som går i hård förkamp mot socialdemokratin. Vi ska också påminna oss att de sista krigsåren där och några på 40-talet var inte lätta för Wigforss. Alltså det odlades ett väldigt Wigforss-hat som kan påminna om det senare, alltså Palme-hatet. Ja, det är väl konstigt. Mm, jag har också tänkt på det. Märkligt alltså. Om man lyssnar på Wigforss, om man letar upp filmer på YouTube och sådär, eller ljudinspelningar, så framstår det ju, det förefaller vara en trevlig person. Alltså man känner sympati. Det är inte en, Olof Palme kunde vara ganska konfrontativ, ganska elak. Mm. Det gick att förstå varför folk kunde irritera sig på honom. Wigforss är en helt annan sorts person. Ja, och sen, alltså det handlar ju om näringslivet. Historikern Niklas Stelnås har skrivit en fantastisk avhandling som heter Den inre kretsen, som handlar om hur en inre krets av svenska näringslivets eliten formerar sig politiskt, kan man säga, under 40-talet. Och som det handlar väldigt mycket om att man måste utmana socialdemokratin. Och socialdemokratins personifieras då av Ernst Wigforss. Det är han som är socialdemokratin. Å andra sidan så har ju liksom Ernst Wigforss ekonomiska politik på 30-talet inneburit enorma vinster för det svenska näringslivet. Och de har liksom erkänt detta. När Wigforss började prata korporativistiskt att vi kanske skulle samarbeta politiken, ekonomin och fackföreningsrörelsen, så är de ganska positiva. Men i stort sett så handlar det om en bad guy då, Ivar Andersson. Just det, han brukar dyka upp i den här podden ibland i fotnoter. Ja, om jag ska skriva en biografi igen så blir det om honom. Han är väldigt spännande. Mm. Ivar Andersson är då chefredaktör för Svenska Dagbladet. Han utmanar inom högern de partiledarposter på 30-talet, förlorar kampen och går in och liksom en tanke att alltså, högerpartiet under Göte Bagge på 40-talet är liksom ett lost parti. De är helt ute och seglar. Ganska akterseglade skulle man säga politiskt. Göte Bagge är ju en korkad typ, ytterst begränsat IQ, som du också alltid får på tafsen av Ernst Wigforss. Han hatar Ernst Wigforss. Och Ivar Andersson ser liksom hur partiet går åt skogen och istället så satsar han på propaganda. Han gör propagandasatsningar. Han satsar på nya, coola, häftiga medier som tidskriften OBS. Fyrfärgstidningar för ungdomar, som unga smartskaft, som där den ska märka sig att det är politisk propaganda, utan det ska liksom, det ska vara trevliga, intressanta fyrfärgsintervjuer med filmstjärnor, och så ska det liksom komma in lite, alltså, lite politik i det här. De gör ju då en propagandasatsning som är jättestor, och man får med sig militärledningen. Och allting går ut på då att utmåla Ernst Wigforss som någon sorts Hitler-Stalin, eller Stalin-Hitler. Men det här som kallas för kampanjen mot planhushållning går under namnet som. Och det är många i höga toppar i näringslivet som är där. Men just det här som du har påpekat, som du beskriver Wigforss, framstår ju som ganska företagsvänlig ändå, och ändå utmålas sån här som en så att säga aktör som vill införa planhushållning. Det där är ju väldigt paradoxalt. Alltså han är ju inne på ekonomisk demokrati mycket, och det är ju mycket med hans skatter också, arvsskatt och sådär. Det är klart att det finns anledningar för rika människor att irritera sig på Ernst Wigforss. Å andra sidan så vet de ju av erfarenhet att han går faktiskt att prata med. Liksom. Det går att kompromissa. Så det verkar mer så här att vi har det enorma framgångsprojektet socialdemokratin, som ju då ligger runt 50% av röstetalet. Liksom. Utmanas till viss del av kommunisterna, eftersom kommunisterna är poppis efter andra världskriget. Och så tänker man så här, hur kan vi göra någonting åt den här framgången? Jo, istället för att det är så nita partiet Socialdemokraterna, så går vi på person. Och då är det då Ernst Wigforss, personen som ska utmanas som en galen Hitler-Stalin. Det är liksom, han är Hitler ena dagen, sen Stalin andra dagen i den här propagandan. Och så försöker de sig på ett nytt kosackval då, 1948. Fast det gick inte så bra. Nej, det gör ju inte det, för folk tror ju inte på det här. Du är nu inne egentligen i slutet av hans tid som aktiv politiker. Alltså det här valet 48 då, när man har satsat på att framställa Wigforss som en närmast kommunist. Det är bara ett år egentligen innan han kliver av som finansminister. Är det för att hans projekt liksom är klart? Är det för att han börjar bli för gammal, eller vad är det som gör att han bestämmer sig för att hoppa av där? Alltså redan andra världskrigets slut så har han egentligen bestämt sig för att kliva av. Han tycker att nu räcker det. Han är trött på att göra budgetar helt enkelt. Hur gammal är han? Liksom, så han är född 1881 och 1945. Han är 60 ungefär.
60-årsåldern. Men pigg och vital och sportig och liksom, cyklar och sånt där. Men så händer då någonting som förändrar allting för honom, och det är att Per Albin Hansson, coola vippen, ja. 1946. Gustav Möller, marxisten, den folkskolemarxisten Gustav Möller, vice partiordförande, kliver då fram och säger att nu ska jag bli ny partiordförande, såklart, eftersom det är jag som är vice. Och Ernst Wigforss kan bara inte med en marxist som partiordförande. Hellre dör han, höll jag på att säga, men det gör han inte alls. Utan nästan lite grann tvärtom, hellre så ska då Möller avrättas. Han ska bort. Ja, och man kan väl säga så att om Wigforss skulle inte hållit med den här analysen själv. Men det jag säger är att istället så plockar han fram den okände Tage Erlander ur fickan, som han har en nära relation med, en junior socialdemokrat. Och så gör han Tage Erlander istället till ny partiordförande, och som en del av detta så avrättas Gustav Möller, gamle socialministern, mäktig. Gustav Möllers makt berodde mycket på att han hade en nära relation med Per Albin Hansson. När Per Albin Hansson är död så har han ingen makt kvar längre, i alla fall lite jämfört med Ernst Wigforss. Så du säger det alltså att det är Wigforss som är kungamakare här? Ja, det är en väldigt dramatisk historia. Om någon orkar läsa hela den här boken jag har skrivit, så kan jag utlova att just det där blir, där bränner det ju till. Det gör det. Ja. Det är, lyssna på den, så får ni också lyssna till hur, höra hur det bränner till. Det är oerhört, det är liksom en sån här politisk thriller. Minut för minut så där, hur de säkrar nyckelnamnen. Och Gustav Möller gör ju misstag då att vara försäker på sin sak. Så han verkar ju inte säkra nätverket. Men Ernst Wigforss trädde ju... Där får vi se Ernst Wigforss i detalj, hur han är maktmänniskan. Det är den mörka sidan som du talar om. Kan man ju kalla det för. Det där, när du säger mörka sidan, har jag återkommit några gånger här, att det finns en mörk sida. Han avrättade människor på det här sättet. Mm. Om man inte hade haft den egenskapen och inte lyckats sabla ner Gustav Möller och föra fram Erlander och andra exempel på när Richard han Sandler. Ja, Richard Sandler och så. Då hade ju historien sett helt annorlunda ut. Ja. Mycket av det här vi hyllar hade ju inte funnits. Så en mörk sida med positiva följder och som kanske var väldigt viktig för Ernst Wigforss hela eftermäle och gärning. Det är intressant om man tänker på andra politiker som man tycker är vilket svin. Jag pratade med Ingvar Carlsson om det här. Det är kanske den sista partiordföranden i Socialdemokraterna som var Wigforss sosse. Ingvar Carlsson säger att Ernst Wigforss var väldigt öppen för diskussioner och ta intryck, och det finns mycket som tyder på det också, att liksom, han var ungdomens politiker, han lyssnade nämligen på ungdom. Men när han väl hade bestämt sig, då hade han bestämt sig, och då bokstavligt talat nästan gick över lik då för att få sin vilja igenom, vilket han nästan alltid fick också. Richard Sandler, som grundade ABF, var ju en person som Ernst Wigforss tyckte mycket om. Och han älskade ABF, men när då de ryker samman då, 1939 om finanspolitiken, så då när Wigforss har bestämt sig för att du ska bort, då kommer du att ryka. Då är du körd. Så var det bara. Om man tittar på den roll han hade liksom utsett åt sig själv de här åren, för han lever ju alltså i nästan 20 år till efter det här, ja, att han avgår. Så alltså han ville vara en grå eminens, han ville vara liksom ett sorts intellektuellt samvete hos rörelsen. Ganska det färgstark är eminens, ja, skulle jag säga. Okay, en eminens, han ville vara lysande. En eminens men inte göra budgetar, ja, kan man väl säga. Han avgår alltså 49 och folk tycker att det är väl dumt att du avgår, för du är ju så bra på ditt jobb. Men han vill ju mer. Bara skriva, läsa och tänka, säger han ju. Leva. Vi sitt älskade Skäldeviken i Skåne tillsammans med Eva då. Och tänka mycket. Han är ju oerhört produktiv i den här som skribent. Jag brukar säga att han ringer till Tidens förlag på måndag och säger att det kommer en ny bok på fredag. Och så kommer den här boken på fredag. Så på banan så ringer han igen. Så kommer en ny bok på fredag. Och till skillnad från andra sådana här överproduktiva författare så blir det bra böcker också. Det blir fantastiska skrifter. Som till exempel under ATP-striden så är ju svenska politiken låst 50-talet. Folkomröstning om allmän tilläggspension lyckas ännu inte lösa knuten. Men då skriver Ernst Wigforss liksom en sån fantastisk skrift om hur man kan lösa ett låst parlamentariskt läge. 60-talet så kom den här krisen för socialdemokratin eftersom, som Wigforss då skriver, det finns inga proletärer kvar i Sverige. Svenskarna har blivit ett rikt folk. Till och med liksom arbetarna har en bra lön. Hur kan man då övertygas om att socialismen är lösningen när man har då villa, Volvo och Vovel? Och historiker som jag läser säger att lösningen på problemet kom som vanligt från Ernst Wigforss. Och där är den liksom i 80-årsåldern. Och som
90-plussare så är han fortfarande SSUs idolpolitiker och han är agitator. Han dör ju då så småningom på grund av att han tydligen ramlar ner från ett äppelträd. Det tycker jag är en sån här nästan newtonsk knäpp, höll jag på att säga, att se att Ernst Wigforss faller ner ur äppelträdet. Och så dör han ju då 1977 och sen är sig all socialdemokratin lik mer. Framgångsårhundradet är över. Det kom med Ernst Wigforss och det dog med Ernst Wigforss. Det som du säger alltså, att de här, ska vi kalla det för stora hakparenteserna kring det som var mycket av det svenska 1900-talets socialdemokrati, det är ju också identiskt med årtalen i hans liv på ett märkligt sätt. Konstigt nog. Mm. Eller så är det inte konstigt, eller det finns kanske ett samband helt enkelt. Men 1881 så var det inte speciellt inflytelse. Bemärkt som socialdemokrat. Det finns en stor gåta i hans liv kvar som vi måste avhandla innan vi knyter ihop den här diskussionen, och det är det verkligen han som är förebilden för Skalman i Bamse. Ja, alltså då ska vi komma ihåg att Rune Andreasen som skapar Bamse, han var ju en av Sveriges mest djupast övertygade socialdemokrater. Han skapade till och med en socialdemokratisk Bamse, alternativ Bamse, som går till socialdemokratiska tidskrifter. Och Skalman är ju då till utseendes identisk på många sätt. Ernst Wigforss, de här fyra hårstrålen som spretar framåt, och också den här liksom uppsynen och den här liksom lösningsinriktade framtidstron. Samtidigt som man då, precis som Ernst Wigforss, omhuldar det här med liksom mat- och sovklockan. Alltså han gjorde det på riktigt? Ja, det var viktigt för Ernst Wigforss. Lättja var något väldigt viktigt för Ernst Wigforss. Att vi måste liksom uppmuntra lättjan inom oss. Eftersom Ernst Wigforss är död och vi inte har något källmaterial om det här så vet vi inte. Men av samma anledning kan ju jag då som biograf påstå att ja, jag tror faktiskt till 100% att Skalman är modellerad på Ernst Wigforss. Det finns en ytterligare koppling mellan honom och Rune Andreasen, att bägge var nämligen fostrade i Svenska Missionsförbundet där vi började. Aha. Och ni lyssnare som har lyssnat på detta program om Ernst Wigforss kan ju då gå ut i bokhandeln och se att där ligger då denna nya fina biografi över Ernst Wigforss, där vi tänkte be dig upprepa titeln igen. Den förbannade optimisten Ernst Wigforss, socialisten som skapade Sverige. Och med detta så kanske vi tackar för oss idag, och då tackar dig Henrik, och jag tackar Per som inte bara på ett magiskt sätt har rattat ljudet utifrån studiokontrollerna utan också har bidragit med synpunkter och läsningar av Wigforss texter. Tack ska ni ha allihop och tack till er lyssnare. Vad jag själv alltid varit böjd för att tro är att med atmosfären i hemmet följde en föreställning om människornas likvärdighet när det gällde religiösa ting, som blev en lämplig jordmån för alla frön till tro på annan jämlikhet. Det fanns hos mig ingen önskan att förringa den betydelse en kristen jämlikhetstro kunde ha för samhällslivet. Den kristne socialisten ansåg sig visserligen ha en religiös sanktion för sin strävan efter mera samarbete, mindre konkurrens, men hans oförmåga att övertyga sina trosförvanter om det okristliga i de handlingsmotiv som dominerar det ekonomiska livet i ett kapitalistiskt samhälle var uppenbar. Du har lyssnat på En svensk tiger, en podcast om modern historia med Ola Larsmo och Henrik Arnstad. Jag tycker det mesta som han har sagt har varit bra, även då han var arg. Särskilt kanske när han var arg.